Men då säger jag hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens webbinarium. Mitt namn är Niklas Ferdinand Karlsson. Nu kan ni också höra Kajsa Gustafsson Åhman. Och vi är bibliotekarier på Campus Norrköpings bibliotek. Eftersom att vi är ett lärosäte så är det med utgångspunkt från själva studenten som vi börjar. Så, hur söka information när du inte längre har full tillgång till ett universitetsbibliotek? Blir det då bara Google? Nej. Så här enkelt är ju verkligen inte när vi lever i en värld som ser ut så här. Helt baserat på digital kommunikationsteknologi, där internet givit oss nya verktyg som kommer med en myriad av möjligheter, vilket i sin tur har gett oss en ny värld av lärande, där utbildning, uttryck och kommunikation skapar grogrund för kontinuerlig utveckling. En informationsteknologisk digital värld vi befolkar helt enkelt. Det är så här det ser ut. Och biblioteket som traditionellt sett ut så här. Med majoriteten av resurserna, det vill säga det tryckta materialet och bibliotekarien väl synliga, förändras givetvis med tiderna. Idag ser ett bibliotek ut så här. Och är en central del i det informationsteknologiska landskapet och därmed en central del i hela samhället. Biblioteket är idag lika mycket ett e-bibliotek, ett makerspace, forskningsstöd, förlag, forum och en plats för lärande. Och i och med att vi sätter våra användare i fokus av allt detta så finns det ett uppenbart behov av biblioteket som en pedagogisk guide med en egen pedagogik grundad i biblioteks- och informationsvetenskap som ger bibliotekariens formella kompetens. Vad är då biblioteket lär ut? Summa summarum så är i slutändan informationskompetens som biblioteket undervisar. Och vad är då det? Vad är det man lär sig på universitetet? Några exempel från bibliotekets undervisning är att man som student får lära sig kunskap om databaser, databassökning, sökteknik, vetenskapliga källor, grundläggande plagiering och referenshantering, bland annat då. Några exempel på ytterligare behovsanpassade fokus i undervisningen kan vara kunskap om just informationskompetens, sortera och endnote, det vill säga avancerad referenshantering, kunskap om offentliga dokument. Men det kan också vara en ny del av vår undervisning som kommer starkt, så att säga, och det är användning av avancerad ny teknologi. 3D-skrivare, 3D-modellering och även programmering som alla inryms i vårt makerspace-koncept. Så, konkret lärande via bibliotekets pedagogik är ju att man kan hantera de här verktygen, söka och hitta i bibliotekskataloger, söka och hitta i artikeldatabaser och söktjänster, korrekt referenshantering, kunskap om copyright och undvika plagiering som är så otroligt viktigt i det här digitala landskapet. Men man tar också med sig någonting, ett förhållningssätt. Och det kan vara det riktigt stora värdet man går ut i vidare sen från universitetet. Och då handlar det om att identifiera och värdera information, vara källkritisk, använda informationssökningsstrategier och kunna applicera informationskompetens i även andra kontexter utanför den akademiska världen. Så man skulle kunna se det som att som student parat med bibliotekets undervisning så får man då kompetens på arbetsmarknaden, är budskapet. Så det är alltså dags att gå vidare. Man går vidare ut i arbetslivet som student. Så handlar det om att överföra din akademiska informationskompetens till informationskompetens på arbetsplatsen. Så vad kan du? Vilka strategier är applicerbara? Vad finns tillgängligt? Och vad är bra? Och här har vi tittat också på en undersökning av vad arbetsgivare uppskattar i informationskompetens hos sina nyanställda. Det här är bibliotekets arbetsgivarsundersökning och där kommer man fram till att de nyanställda var bra på att söka och finna information. Men att det fanns mer att hämta vad gäller kritiskt tänkande, samarbete, planering och att göra det här systematiskt. Att man får grepp om
informationshantering och informationssökande. Och även andra arbetsgivarundersökningar har pekat på just digital kompetens, givetvis, i den här högteknologiska världen. Kunna program, appar, internet, plattformar, olika slag som används på arbetsplatser mer och mer i allt fler branscher. Och givetvis då informationskompetens då om att kunna navigera, bedöma och strategiskt hantera information. Så därmed är livslångt lärande nära associerat med dessa kompetenser och de löper som en röd tråd genom hela arbetslivet. Och nu ska vi titta närmare på exempel på hur biblioteket tar sig an informationskompetens gentemot studenterna. Och då lämnar jag ordet till Kajsa. Ja, och vi börjar väldigt praktiskt med den här bilden över informationskompetens. Det här är ett sätt att hänga upp när man söker information och ett redskap att använda sig av. Och ni känner igen den här säkert, ni som jobbar med bibliotek. Basen i det hela är ju Basic Library Skills and IT Skills, det vill säga du vet hur en dator fungerar, hur musen fungerar, att ett bibliotek samlar material och arrangerar det till exempel systematiskt och alfabetiskt. Grunden är den basala kompetensen är att inse, recognize information need, inse att man har ett informationsbehov. Nästa steg är ju att distinguish ways of addressing gap, det vill säga se hur man kan söka den här behövda informationen. Var kan jag hitta den? Construct strategies for locating. Hur hittar jag när jag har väl hittat ett ställe att leta på? Locate and access. Har jag tillgång till det här materialet? Finns det öppen tillgång till exempel? Är det open access? Compare and evaluate. Är det tillförlitlig information jag har framför mig? Kan jag lita på det här? Kan jag validera det hela? Organize, apply and communicate. Får jag in det här på ett sätt i min rapport så att det är läsbart för min chef eller någon annan på min arbetsplats? Synthesize and create. Skapa ny information utifrån det här som jag har funnit. Och på alla de här olika kompetensdelarna så rör vi oss från nybörjare, novice, till expert. Och man behöver använda de här greppen på olika sätt, i olika utsträckning och olika syften. Ska du ta fram en rapport på jobbet så gör du förhoppningsvis ett gedignare arbete än när du ska hitta närmaste pizzeria. Och som Niklas sa tidigare, arbetsgivarna efterlyser det som kommer lite längre ner, de mer komplexa färdigheterna. Compare, evaluate, organize, apply and communicate, synthesize and create. Och tillsammans leder detta till informationskompetens. Pling, Niklas. Ett annat redskap är aktörscykeln. Och det här är mer att tänka på var man kan vända sig för att hitta aktörer inom olika områden. Var du börjar söka din information, vem som kan tänkas producera den. Vem som kan tänkas lagra den och kunna ge dig information. Som ett exempel, du jobbar på Knäckebröhults kommun som miljöskyddsinspektör och du ska inventera förorenade områden. Var har gamla fabriker och bensinstationer legat? Vi tänker då på de här olika aktörerna och vad de kan ha för aspekter på förorenade områden. Som kommunal tjänsteman, om du nu jobbar i Knäckebröhult så är det ju det. Då är det politikerna som sätter agendan. Som tjänsteman bistår man med underlag och genomförande. Fackförbunden fungerar som opinionsbildare, men i det här fallet kan de ju också ha information om äldre arbetsplatser. De har också en politisk agenda att vara medveten om. Fria opinionsbildare, de kan vara, men inte nödvändigtvis vara politiskt bundna, men är oftast aktiva lokalt. Sen har vi nästa fok med parlament, som framförallt håller i lagstiftning. Översynsmyndigheter står för föreskrifter, stöd och mycket kunskapsmaterial. Lokala myndigheter, kommun, länsstyrelse. Samtliga här har ju arkiv och sånt material att hitta också hos dem.
Vi har den akademiska världen, även om man då har lämnat den och här återkommer vi ju, så finns det mycket att hämta även för en kommunal tjänsteman där till exempel. Och jobbar du på företag eller har företag i närheten så finns det ju mycket material att hämta ifrån dem också. Kunskap, i det här fallet till exempel, om de har haft sina lokaler på andra ställen tidigare. Media, både lokal media, riksmedia har mycket nyttigt material, arkiv, lång kunskap om platser. Och sen på slutet så har vi intresseorganisationer. Till skillnad från fria opinionsbildare så är intresseorganisationer oftast föreningar som kan vara och väldigt kunniga på lokala områden. Nästa. Så då har du listat ut var du vill, vilka du vill ha din information ifrån. Och då gäller det att få fram informationen hos dem. Du kan ju ta kontakt direkt och fråga. Du kan börja söka på deras hemsidor och deras digitala resurser. Då kan man ju använda webben, men inte bara Google. Och vi återkommer till det här med olika sökmotorer så småningom. Vilka resurser har mitt företag, min organisation, personer på företaget, arkiv har man oftast att söka där också. Vilka bibliotek finns i närheten? Både folkbibliotek, universitetsbibliotek och forskningsinstitut. Resurser i arbetslivet, vilka har du nära dig där? Och vilka är fria som med open access? Men innan vi går in på open access, vi går in på lite källkritik först. För källkritiken, nästa bild tack, är fundamental och jätteviktig i dagens samhälle. Och man kan använda flera olika kriterier på det hela. Och några stycken välkända är då samtidskravet. Samtidskravet innebär att en källa ska bedömas utifrån när den i tid ligger i förhållande till vad den berättar om. En företagsledare kan ju till exempel berätta om sina dagboksanteckningar, vad någon annan har sagt. Och då tror man nog att det är samtidskravet uppfyllt. Men man kanske inte säger samma sak om företagsledaren då skriver om det här senare i sina memoarer. Utan då har det gått en tid emellan. Tendenskritiken använder man för att besvara frågor som till exempel vilka egna intressen har källan i den här frågan. Tendensen kan tas uttryck av val av ord och fakta. Återigen så kan en företagsledare uttala sig i frågan som hen själv kritiseras för att ha handlat i felaktigt. Och man kan då anta att hen medvetet eller omedvetet framhåller sig själv på ett positivt sätt. Tendens i en källa innebär inte med nödvändighet att den är ointressant. Man kan till exempel balansera två källor med motsatt tendens mot varandra. Och en meningsmotståndare kan till den nämnde företagsledaren ha deltagit i samma möte och också fört anteckningar. Sen har vi beroendekritiken. Den innebär att man undersöker om källor är beroende av varandra eller inte. Två intervjupersoner kan till exempel ha läst samma tidskriftsartikel eller pratat ihop sig innan de blir intervjuade, vilket utgör ett beroende som färgar av sig på deras utsagor. Och sen har vi äkthetsproblemet som alltmer aktualiseras av den ökade användningen av internet som källa. Hur ska man veta om en webbplats är vad den utger sig för? En variant är ju att man triangulerar. Om tre av varandra oberoende källor säger samma sak, då kan de vara pålitliga. Men de ska inte säga samma text alla tre, för då har de ju bara kopierat varandra. Vi går tillbaka till webben. Nästa tack. Med några handfasta tips. Filterbubblan och ekokammare. Det är väldigt lätt att hamna i informationsgetton. Och hur tar man sig ut ur de här? Ja, bredda dina sökningar. Sök på sånt som är oväntat och oförutsägbart för sökmotorerna. Då får systemet mer att brottas med och du blir inte riktigt lika inlåst. Du utmanar personaliseringskoden på det sättet. Ta bort cookies. De ligger oftast under options och preferences. Så blir du av med dina för tidigare sökningar. Ekokammare. Det har ju faktiskt ingenting med ekologi att göra utan med ekot. Förr
i världen så kanske du var ensam om en åsikt, tyckte du i alla fall, och då kanske det inte var riktigt lika roligt att stå och torgföra den på torget. Men nu hittar du din grupp och ni förstärker varandra och oförståelsen för omvärlden minskar. Google har en tendens att vilja lämna tillbaka svar på det som man tidigare har ställt frågor om. Så några andra sökmotorer kan ju vara intressanta faktiskt att testa. Men man får också olika resultat ur olika sökmotorer. Både Startpage och DuckDuckGo är sökmotorer som inte sparar tidigare sökningar. Så du kan alltså söka lite friare på det sättet. Och Ecosia är en ekologisk sökmotor som vars överskott går till att plantera träd. Så mångfald, det är viktigt, inte bara som biologisk mångfald. Tar vi nästa. Där har vi webben och som ni ser så har vi ett isberg på webben. Ytan 4%, det är det som vi hittar när vi gör vanliga sökningar med sökmotorer, Wikipedia, olika hemsidor, YouTube, Facebook och e-handel. Djupwebben, det mesta 90%. Det ligger oftast inlåst, eller det ligger inlåst i databaser, arkiv. Behöver inte nödvändigtvis vara låst av priser och lösenord, men det ligger inlåst på grund av att sökmotorer inte kan söka i de sidorna där det ligger. Men det kan ju också vara så att man faktiskt behöver betala för den djupwebben. Och sen längst ner så har vi det som går på grund ibland, och det är ju den mörka webben. Och det är det olaglig informationsåtkomst och den ska vi inte prata om här. Jag ska istället prata om Wikipedia. Och när den var ny så hade du aldrig hört en bibliotekarie tala väl om den. Men det kommer du få göra nu faktiskt. Det här är ett bra ställe att starta. Men det kräver också att du har ett bra sätt att närma dig Wikipedia. Numera har Wikipedia en granskning så att artiklarna släpps inte in direkt utan att de granskas. Men det finns fortfarande, precis som överallt annars i informationsvärlden, felaktigheter. Från misstag till rena försök till bedrägeri. Det här finns i böckernas värld. Det finns gott om böcker med mycket felaktiga uppgifter. Liksom på webben och på Wikipedia. Så det är inget konstigt att det finns felaktiga uppgifter. Det är bara att acceptera och hantera med källkritik. Så granska det du finner, använd de källkritiska verktygen och på Wikipedia använd referenserna. Det är de som är väldigt värdefulla här. Och gå vidare, gå djupet, kom närmare originalet som informationen kommer ifrån. Och för övrigt, bli en Wikipedian och dela med dig av den kompetens som du besitter och skriv ner den och dela. Så, då har vi två länkar här som leder till LIUs hemsidor. Den översta är en guide till resurser i arbetslivet. Och här listar vi material som kan inom olika ämnesområden vara bra att ha koll på och ha reda på fria resurser. Den andra är en survival guide som är en handledning i att hitta artiklar. Och jag ska nu ge en handfast presentation av vår survival guide. Och som sagt, jag får inte tag på artikeln jag letar efter. Hur kan jag göra med för att få tag på den? Då går vi snabbt vidare till nästa bild. Där ja, tack så mycket. Unpaywall, det är ett plugin som du installerar i din webbläsare. Och då får du upp en grön flik som visar på gratisversioner på de artiklar som du googlar på. Och adressen till den här är unpaywall.org, men den kan du säkert söka fram med en sökmotor. Unisearch, som sökmotorn heter på bibliotekets, Linköpings universitetsbiblioteks hemsida, den är gratis att söka på. Men det kan vara låsta artiklar som man inte kommer åt om man inte kommer in i biblioteket. Sen har vi nästa resurser som inte är lika påtagliga. Ditt nätverk. Du har gamla lärare,
Du har gamla kursare som du kan ta tag i. Läraren kanske inte kan svara på den frågan som du ställer, men den kan mycket väl hänvisa vidare till någon annan som kan. De flesta blir väldigt glada att bli tillfrågade faktiskt här i världen. Dina kollegor, dina kursare, de sprider ut sig. Håll reda på dem. Hitta kanaler för att ta dem. Vi kommer till sociala medier senare. Just för att kanske hålla reda på både kollegor och gamla kursare. Vi fortsätter med fjärrlån. Varje kommun har ett stadsbibliotek. Det är det lag på. Universitets- och högskolebibliotek finns på väldigt många platser här i landet. Och de är offentliga i de allra flesta fall. Företags- och myndighetsbibliotek. Oftast får man komma på besök. Frågan är ju fri att ställa till dem. Fjärrlån, det är att låna in en bok från ett annat bibliotek via sitt närmaste bibliotek. Och alla bibliotek i Sverige är sammanknutna i fjärrlån. Inte nog med det. Svenska bibliotek lånar in från andra länder. Så det här är i sanning ett internationellt nätverk. Och de här söktjänsterna är några du kan använda just för att få tag på bokresurser. Libris, det är den svenska nationalkatalogen. Nästan allt som ges ut i Sverige registreras här. Och du kan se vilket bibliotek som har boken. Be ditt bibliotek låna in den eller åka över till det biblioteket som har den. Sen har jag listat några internationella här. Det är British Library Catalog. Nästan allting som Storbritannien har. Library of Congress, USAs nationalbibliotek. Det här lär vara världens största bibliotek. Och så har vi WorldCat som är en internationell bibliotekskatalog. Ja, de här tre senaste då, British Library, Library of Congress och WorldCat. De kanske inte använder för att beställa böcker i första hand. Men du kan mycket väl använda de här för att göra sökningar i, för att få tips som författare, forskare på områdena att söka vidare med. Ämnesord, titlar att också gräva vidare med. Så det kanske inte är svaret på det du ställer, utan det här kan vara ett sökredskap som du kan använda för att få fler olika vägar att gå vidare på. Många bibliotek, framförallt universitetsbiblioteken, har webbaserade frågetjänster som man kan hoppa in och chatta eller ställa andra frågor och på det sättet också få svar snabbt ifrån bibliotekarier. Vi går vidare med sociala medier riktade mot artiklar och forskare. Är du med i Twitter eller X som det numera heter, då kan du än så länge i alla fall skriva hashtag ICANHASPDF. Där är den. Så tillbaka. Och det du är ute efter för att få den artikel direkt skickad ifrån en vänlig medmänniska. Det här är inte olagligt. Du kan skicka en artikel privat. Däremot är det ett brott mot copyrighten att publicera den. ResearchGate är ett professionellt nätverk för forskare. Det har över 15 miljoner medlemmar som delar och diskuterar forskning. Men man måste inte vara forskare för att komma in i det. LinkedIn är ett nätverk som ses som mer professionellt än Facebook. Där delar man med sin arbetspraktik och man söker folk, kollegor eller talar om att man är tillgänglig för olika arbeten. Facebook är mer fritid och LinkedIn är för jobbet. Använd de här vägarna för att få kontakter. Fråga efter artiklar eller det du har behov av. Och så kommer vi till ICANHAS igen här då. Och ja, det är från Wikipedia. Men så här ser själva hashtaggen ICANHASPDF ut. Och då kan du som sagt fråga efter artiklar. Sen har vi kontaktat författaren. Det kan inte skada. Med fråga. Återigen, de flesta blir uppskattar att få en fråga skickad till sig om, och ett intresse av det man gör. Ofta finns kontaktuppgifterna
när man ser vad artikeln kan tänkas heta. Men om det inte gör det så kan du ofta söka, göra en sökning och kombinera var författaren arbetar, universitetet eller högskolan, med namnet och kan då komma fram till en mejladress och kontakta författaren. Sen har vi preprintarkiv. Här lägger man ut artiklar innan de trycks. Ett av de absolut största är ArXiv och det här sköts av Cornell universitet. Det är framförallt naturvetenskap som finns här, med fysik, matematik, kvantitativ biologi och så vidare. Men det finns många andra arkiv, Core, Medrix och så vidare. Och även här så kommer nu i den här presentationen en lista på preprint-resurser. Så man kan välja och hitta dem. Och själva idén med preprint-arkiv är att man lägger ut artiklar innan de har blivit tryckta i tidskrifter. Det kan alltså skilja sig mellan hur artikeln blir i själva tidskriften när den blir publicerad mot hur den ser ut här i preprint-arkivet. Men det är fortfarande forskare som står bakom sitt material som lägger ut i de här olika arkiven. Den här modellen, Survival Guiden, om vi tar nästa bild där, är ytterligare då tillsammans med den här bilden över informationskompetens och aktörscykeln en bra modell att ha framför sig när man ska ta fram material man är ute efter. Ja, just det. Längst ner där så svävar ju runt The Dark Side. Det finns mycket material där ute som är olagligt publicerat. Återigen, det är inte lagligt att publicera någon annans egendom. Men det är tillåtet att be och få en privat kopia. Referenshanteringssystem. Det är en smart sak att använda sig av. Du kan i ett referenshanteringsprogram ha en databas som du själv skapar över artiklar, böcker, kapitel, hemsidor som du har nytta av. Du kan lägga in noteringar i dem och du kan söka i dem här. Du kan lägga in referenserna sen i ordbehandlingsprogram och få hjälp med den här strukturen så att det blir snyggt i en presentation. Det som läses in i de här referenshanteringsprogrammen, det är metadata och det läses mellan program. Är det dålig metadata som läses in så blir det dålig metadata ut. Det blir felaktiga referenser i din text. Och du måste därför alltid kolla dina referenser, även om du använder ett program. Det är fortfarande du som bär ansvaret. På Linköpings universitetsbibliotek har vi undervisat i och introducerat ett gratisprogram som heter Sotero. Och du har länken här. Och har du inte fått undervisning i det men blir nyfiken så kan du vara trygg i att det finns gott om olika tutorials på webben. I och med att det är ett gratisprogram så är det väldigt många som ägnar sig åt att lägga ut det. Med detta tackar Niklas och jag för oss och önskar er lycka till med informationssökandet i arbetslivet och i de öppna resursernas värld.